Dino, matchvinnare här i lördags här, hur känns det nu två dagar efteråt? Jo, det känns bra faktiskt, både för mig och för laget, så det känns bra. Du kom in i 62-63 minuten och du gör två mål, hur beskriver du matchbilden? Uff, det var en tuff match, men det visste vi på förhand. Utsikten är ju ett konstgräslag, men vi skulle göra vår matchplan och jag kom bara in och försökte ge positiv energi till killarna och göra det jag kan. Och den här gången blev det bra med två mål, så ja. Som sagt, två mål. Hur beskriver du målen? Första målet är väl Hugo som stoppar en kontring. Och så spelar han den snett inåt. Jag vet inte om den touchar någon. Och så bara trycker jag till den på ett. Och det andra målet är nästan liknande. Det är Hugo igen som kommer längs högerkanten. Slå in den. Målvakten får en liten touch. Och sen är det bara att sätta den i fritt mål. Så det får väl tacka Hugo för båda målen. Hur skönt var det? Jo, det var skönt faktiskt. Det var det. Det var det. Torn ligger i toppen här efter x antal matcher här. Hur beskriver du våren? Som jag sa redan tidigt på säsongen, så länge vi kan hålla oss skadefria och ta våra poäng, så tror jag faktiskt vi kan vara med där och utmana. Och jag hoppas att folk har insett att vi är här för att utmana. Hur farlig är Mjällby egentligen? Det är klart att vi har respekt för våra motståndare, men de ska komma hit till Stångby IP och det är aldrig lätt. Så när de kommer hit så ska vi ge dem en ordentlig match. Men vi väljer att fokusera på oss själva ändå. Vi kan inte påverka vad Mjällby gör och inte gör, utan så länge vi gör vårt så ska det nog bli bra. Torsdag väntar Svenska Cupen mot IFK Göteborg. Hur är tankarna nu dagarna innan? Det är ju, vi ska se nu, vi har träning nu, snacka lite innan, men det är bara positiva känslor, det ska bli hur kul som helst. Men när vi väl är ute på plan så är det som alltid, vi försöker gå för vinst. Det spelar ingen roll om det är Göteborg eller om det är Grebbestad borta, utan vi går alltid för vinst. Jag tror du matchen kommer sluta? Jag tror faktiskt vi vinner med 2-1.